Ja, nu värmer vårsolen riktigt skönt här. När det dyker upp lite gubbar efterhand också. Det är lite kul att se. Främst här står Lars Ivarsson. En gammal argentinarveteran. Han har tydligen nästan klippkort ner till Rio Gallegos. Och där borta står Addis. Och längst bort står Jens. Och där har Janne Faltin kommit upp också. Och håller på att ska rigga upp ett spur som han ska testa här idag. Så jag har liksom bett gubbarna ställa sig i vattnet. Ska bara se om Janne är klar här. Så här är full kastning denna underbara vårdag. Nu går Lars upp i vattnet här så att det blir väl här lite plats för Janne då, som kommer ner sedan. Och Addis står där borta också. Så det var lite små regnstänk när jag åkte upp i mosse då. Nu går Janne Faltin ner här också så ska vi se. Det är lite kul att det märks att det börjar närma sig premiärdags. Nu ska du tänka där att nu är det driva du står och kastar i. Här på västkusten. Det är riktigt trevligt är det. Jag har ju i stort sett nästan varit ensam. Inte hela vintern men stora delar av vintern. Och det är bara med här det har varit öppet vatten som nu. Men nu blir det riktigt roligt att se när killarna. Ja, Jens och Addis har ju varit med inte så länge. De har ju varit med varje helg då. Tänne såg väl på Facebooken att jag skulle åka upp idag. Så att, ja, det är riktigt trevligt att se det. Att killarna vill tubba och vara med. Det är ganska viktigt att vi får en möjlighet här att prova ut lite olika grejer och jag har hjälpt Lars här med en lina och en spets som han hade en felaktig spets på en skadjelina som inte fungerar så bytte vi den och så var det okej. Så det är underbart i vårsolen här nu. Ingen, vi har bara lite vind. Sjön låg förut som en spegel. Men nu kommer det lite grann av vind. Jag tycker det är underbart. Jag tror jag ska plocka av mig jackan snart här nu. Den har med sig ett stort spyr och slag. Jag vet inte vad det var. Jag får gå och ta några släng.